I och med att företagen är inne så stor del i skolan och hjälper till som instruktörer, så innebär det automatiskt att de är med att utbilda, och då kan ju de vara med och styra hur utbildningen blir och så att det passar också företagen. Det är bra att man kan jobba direkt efter skolan, därför det är en yrkesgymnasiet, så att man behöver inte plugga någonstans på universitetet sen efter. Det bästa med skolan är de varierade lärsätten. Att man får vara i verkstaden, att man får plugga matte till exempel med fordonsinriktning. De ska välja STFG för att skolan är så bra och lokalerna är fräscha. Det finns mycket modern teknik och lärarna är riktigt trevliga. MAN kontaktade skolan som sedan kontaktade mig och frågade ifall jag var intresserad. Efter att jag hade haft praktik där så var jag erbjuden jobbet och har nu fast anställning på MAN.